Frida Zetterström, vi byter ämne här. Ja, vi gör det. Vi måste hämta oss lite här och vi ska ha modevisning. Ja, det ska vi. Och det är klänningar. Jag bad dig att titta och se vad du kunde hitta. För det är ett väldigt bekvämt plagg egentligen. Ja, så det är världens bästa plagg. Ja. Det är världens bästa plagg. Det är ett enkelt plagg och det är också ett plagg som gör att när man förbereder sin look och man kanske vaknar där och tittar i garderoben och känner att jag har inget att ha på mig, då letar man bara efter ett plagg. Mm. Inte massor som matchar. Nej. Det är världens. Och sen är det så att man kan ha byxor till, man kan ha liksom tjocka strumpor nu på vintern. Ja. Det går ju att göra så mycket med klänning. Precis. Mm. Det är faktiskt så. Så vi har valt ut ett helt gäng. Vad roligt. Och vi har ganska mycket så vi sätter igång. Ja, men det gör vi. Vi säger välkommen till Cornelia. Och här ser vi Cornelia i en grön klänning med sammetsmönster. Just sammet, det kommer vi få se flera klänningar idag. För det är en av de absolut hetaste trenderna av materialen just nu. Och det här är från svenska MQ, så det är en prisvärd klänning. Mm. Och just den här modellen är lite typiskt för hur bra det är med klänningar. För att nu har vi satt ett par riktigt schyssta högklackade skor på Cornelia. Hon kan gå på fest. Men hon skulle ju lika gärna kunna ha ett par bekväma svarta sneakers och en skinnjacka till det och jobba. Hon skulle kunna ha ett par byxor till. Hon skulle definitivt kunna ha ett par svarta slacks till exempel. Precis. Eller ett par stretch jeans. Mm. Jättebra. Och så är det ett mönster i sammeten också som gör att man ser att det skiftar. Precis. Mm. Tack så mycket. Tack Cornelia. Och vi säger välkommen till Maja. Här kommer Maja i en klänning från Göteborgsbaserade eller västkustbaserade Emma och Malena. Mm. Och här byter vi stil. Det här är det som kallas för pre-spring, alltså förvåren. Jag tänkte säga det här ser sommar ut, men det beror ju på om man sätter till också. Precis, för nu har vi valt att låta den vara lite somrig, men man kan också ha en vit skjorta under den här klänningen. Eller en vit långärmad t-shirt. Mm. Och det här är ju ett mönster utav Bohusläns landskapsblomma Caprifol. Mm-hmm. Och varumärket Emma och Malena, de hittar mycket inspiration på västkusten. Du, det är mycket långa klänningar till vardags också. Det är det. Och det som är med den här, det här är ju en tunn bomullsklänning som gör att den känns väldigt vardaglig fastän det är en lite mer finklädd modell. Jättebra, tack så mycket. Och med sneakers till. Och jag tror att man ska nog inte tänka årstid, men det beror på bara hur man kombinerar det. Faktiskt är det så skulle jag säga. Och just klänningen funkar väldigt bra på alla årstider av året. Mm. Här är en av mina favoriter faktiskt. Ja, Lucia, och hon har fått en klänning från Maria Westerlind. Mm. Och det är en liten jacka där också som gör att användningsområdet förlängs. Därför att många av Maria Westerlinds klänningar är axelbands eller är armlösa. Mm. Men du kan ändå ta av den trots att den är fin så får vi se klänningens modell. Den där jackan måste man kunna använda till andra också. Både till andra alltså kläder, vanliga svarta brallor och en liten topp, men också till en svart snygg klänning. Mm. Och det här mönstret, visst får man lite så här mormors tapeter, vibb av detta. Min mormor hade en sån där klänning med det mönstret, för kanske inte den modellen, men med mönstret absolut. Modellen i Maria Westerlinds klänningar är ju väldigt anrik och kommer ifrån hennes förfäder. Mm. Tack så mycket Lucia. Smickrande, för gud, den sitter åt liksom där alla är smala. Liksom. Precis, rätt så högt upp. Och här har vi en till som sitter åt lite där man själv vill. Därför att det är en snörning på Cornelias röda klänning från Greta. Även det är ett svenskt varumärke. Och här blir det julafton. Mm. Och just det här med att dra åt med en snörning, antingen upp i halsen som en knytblus eller runt midjan. Aha, det är ett löst band som man kan flytta. Just den här är faktiskt inte det, den sitter fast. Mm. Men det är just den modellen, alltså att man har de stylingdetaljerna ser vi jättemycket av. En bekväm klänning med en lång, fin ärm. Väldigt välskräddad i all sin enkelhet. Och så fint med den här röda färgen tycker jag. Ja, visst är det. Mm. Visst är det. Det här är ju någonting som piggar upp på en årstid där det mesta är grått och svart annars. Tack så mycket. Och snyggt med svarta strumpor. Cornelia. Ja, precis. Svarta heltäckande strumpor. Oj, det ser skön ut. Det ser sådana ut som man skulle kunna leva i hela dygnet. Med. Precis. Här ser vi Maja i en Camilla Thulin-skapelse. Mm. Och det här är ju sammeten som kommer tillbaka. Och Camilla Thulin, hon säger ju själv att hon inte går på trend. Hon har haft sammet i sina kollektioner länge. Det har ingenting med 2016 att göra i hennes fall. Hon går på stil. Mm. Och Camilla Thulin är en mästare på att få de här smickrande modellerna. Det är en drapering över midjan som gör att
den passar väldigt många olika kroppstyper. Och ändå sitter, är den inte så mycket super där fram, utan det är liksom smiter åt. Den smiter åt och är superfin. Och sen så får vi nästan visa, när man har sån här enkel klänning kan man kosta på sig en ring likt den som Maja på sig. Det är en riktig sten ifrån Märta Larsson, en svensk smyckesdesigner. Ska du vänta dig om, för det är så fint fall på den där klänningen också. Det blir ju ganska tungt med sammet. Ja. Det är vackert. Och det är ändå en väldigt bekväm, det är en stretchvariant i detta, så det är väldigt härligt. Mm, vad härligt. Mm. Och har man jättemycket smycken till så blir det festligt. Ja, så blir det festligt ändå, verkligen. Tack. Tack så mycket, Maja. Och här blir det ännu mera fest. Här får vi in Lucia i en grå spetskreation från Victoria Chan. Mm. Och det här med spets i olika lager och nivåer, det ser vi jättemycket av den här vintern. Och det gör också att man, det för tankarna till det väldigt arbetade plagget. Är inte det här någon av prinsessornas favorit? Det är det, det har du helt rätt i. Victoria Chan är en rätt så ny stjärna på den svenska designhimlen och gör fantastiska klänningar. Den lilla jackan som är från norska By Timo kan du faktiskt ta av dig, även om den är väldigt snygg. Så vi ser hur klänningen i sin helhet. Jättefin. Men det där med jackan, det vill jag bara poängtera, att nu går vi mot den festliga säsongen. Mm. Det är superhärligt med adventsfika och det är julbord och det är nyårsfester. Glöm inte lager två. Nej. För det är inte så roligt att ha den här fina skapelsen på sig och behöva dra på sig en skidjacka för att det blir kallt vid tolvslaget. Så att, tänk även men du, det på jag tycker är så fint här, det är att den sitter åt som en, det är som två klänningar nästan. Ja. Det är först en och sen så kommer det här. Precis. Tunna spetsen. Spetsen eller ligger ju som ett andra lager och också där den blir genomskinlig ner på benen men ändå en väldigt klädd variant. Mm. Smickrande för kroppen. Tack så mycket. Tack så mycket. Och vi säger välkommen till Cornelia. Mm. Och här är en klänning som mycket väl skulle kunna bäras med svarta pumps eller stövletter. Mm. Men vi har valt att sätta en guldsneakers till för att göra den lite mer vardaglig och kanske också lite ungdomligare. Mm. Jag tänker med en skinnjacka eller en fin kofta och så blir det också så här man kan använda mycket mer. Och det här är från Svenska Indiska, alltså från kedjan, så det är prisvärt mode. Och det här guldbrokaden, det är någonting som vi ser mycket i modebilden just nu. Det, även det tycker jag att man kan härleda till att vi söker det lite mer arbetade, det som kanske tyder på lite mer slow fashion. Mm. Alltså att vi vill åt det mer hantverksmässiga i plagget. Inte slit och släng. Inte slit och släng. Och då är det ändå, detta ändå väldigt prisvärt. Tack. Och stretch. Tack så mycket. Stretch är bra att säga, för det är väl det som är så skönt. Ja, inte... det är det vi alla gillar. Och här har vi Maja. Maja kommer i en flygande klänning. Nästan så du får röra dig lite, Maja, så vi ser. Det här är från Maison Scotch. Och en mönstrad variant, för även om vi har visat mycket enfärgat här så har vi mönster i klänningsvarianterna också. Och vi har valt att sätta sneakers till den för att jag tycker att det är en sån här klänning som kör man den med en skinnjacka eller med en jeansjacka på våren så blir ju den verkligen ett vardagsplagg också. Jättefint. Och funkar alla säsonger. Tack så mycket. Tack så mycket, Maja. Men vi har ju ändå fest så det förslår. Ja, det är snart jul och nyår, då får man glamma ordentligt. Ja, men precis. Och Lucia, hon har fått paljettvarianten här. Och det här kommer ifrån Dry Lake. Och även om vi ser mycket guld på jul och nyår så har vi också mycket silver. Och det som man kan tänka på om man känner att man inte vill åt det där superkroppsnära är att välja ett sånt här glittrigt eller liksom festligt material gör att en sån här ganska enkel modell på klänning känns ju som en riktig nyårsstass. Mm. Eller sätta som vi har gjort nu, satt ett par coola sammetsboots till. Eller vara barbent faktiskt. Eller vara barbent, precis. Det blir något helt annat också. Ja, men precis. Mm. Och det här är ju verkligen en... Man känner att tolvslaget är nära när Lucia Tack så mycket. Kliver in. Och vi säger välkommen tillbaka till Cornelia. Och här har vi en riktig liten pärla från norska By Timo. Och här ser vi spetsen igen, fast på ett annat sätt. En ganska klädd spets. Och, lite grövre ser det ut som. Lite grövre spets och framförallt lite mer, vad ska man säga, inte bara festspets. Utan även det här funkar i många olika sammanhang. Här har vi ett par täckta strumpbyxor på
på Cornelia. Och det har vi på alla tjejerna. Och de här strumpbyxorna kommer ifrån svenska Swedish Stockings. Ja, det är roligt. Återvinningsstrumpor. Ja, alltså de, Swedish Stockings har ju ett koncept som bygger på att de strävar mot att sluta ekocirkeln även på nylonstrumpor. Så man kan alltså skicka in sina använda strumpbyxor. Och så, ska, ja, och så jobbar de. De är inte helt framme ännu med på att separera det elastanet från en annan komponent i strumpbyxan som gör att man faktiskt kan återvinna produkterna. Ja, men det är ditåt vi vill sträva. Tack så mycket. Tack så mycket, Cornelia. Och vi får in Maja. Maja har fått en klänning från svenska Stylin. Och här ser vi mönstret. Vi har både sett det där mönstret som återkommer överallt på alla klänningar, men också i stora härliga blommor. Och en modell som väldigt många kan använda. Verkligen. Och som är enkel och bekväm. Och som, även om vi har visat en hel del kroppsnära här idag, så har vi också de här modellerna som gör att man känner sig bekväm och kan både krypa upp i soffan och gå på fest. Tack så mycket. Ska vi säga det att det finns ju ett märke som verkligen jobbar med stora storlekar och gör det på varenda plagg de har. Precis, du tänker på Lindex. Ja. Ja, framförallt är de i en reform av att ändra hela sitt sortiment att få in stora storlekar. Och det är så att vi behöver detta på marknaden. Ja. Det är en skam för branschen, faktiskt måste jag säga. Vi har en klänning kvar. Ja, men precis. Det här är Lucia som kommer i en klänning från svenska Anna Holtblad. Också den där smickrande draperingen tycker jag. Exakt så. Och de är duktiga på, jag är lite osäker på hur högt upp Anna Holtblads klänningar går i storlekar, men jag vet att de är duktiga på att använda modeller som funkar för väldigt många olika kroppstyper. Och den här färgen, den bordeauxfärgade, det är verkligen hösten och vinterns riktiga stilvinnare och som också hänger kvar både till våren och till nästa höst. Så det är ett säkert kort och som också är roligt att matcha med svart till exempel eller med midnattsblått som vi har låtit hennes sammetsboots gå i här. Och det är ju intressant att man ser mer och mer nu att man kan använda skjortor under kläder, ja, exakt. Klänningar, så att det blir ett helt nytt plagg egentligen. Och det är också det som gör att plagget lever längre. Och man skulle kunna ha en skjorta under den här klänningen till exempel, så skulle jag kunna tänka mig att sätta en tunn svart polo. För att om man nu skulle vilja göra den lite mer vardaglig och lite mer väl, liksom varm eller klädd. Och sen handlar det som sagt mycket om vad man sätter ovanpå. En liten sån bolerojacka, likt den från Maria Westerlind som vi visade tidigare. Eller en liten pälsjacka. Det finns ju både äkta men framförallt väldigt mycket fuskmaterial på marknaden idag. Tack så mycket. Jag måste nästan titta på dig också. Du har ju också en klänning som ser ut som en lång, skön... Ja, och det här är ju typiskt... Vad ska man säga? Tröja låter så konstigt. Topp, ska jag säga. Ja, eller en tunika nästan, en tunika, kan man säga. Den här kommer ifrån Göteborgsbaserade Jumpefabriken. Och nu har jag ju stylat den med höga stövlar och tunna strumpbyxor. Men i morse när jag kom hit så ska jag erkänna att jag hade mina svarta skinnbyxor. För det funkar också. Och då blir det som att man kan använda den till så många olika sätt. Ja, verkligen. Vad är det de där strumporna du håller ja, i handen? Men jag måste bara visa, för att från Swedish Stockings, som alla tjejer har haft strumpbyxor idag, gör man också nu såna här. Vad kallar du det här för? Ja, vad kallar jag det här för? Någon form av nätstrumpor. Ja, just det. Ja. Eller, nätstrumpor precis. Är det förstås. Fishnets, ja. Eller nätstrumpor. Mm. Det här är ju någonting som var väldigt stort på 80- och 90-talet och som gör stor comeback nu i modet. Och det vi ser här är att de är visst är de sköna? Det är liksom inte den här kassle-varianten. Och sen ser det lite mönster i dem. Väldigt hett. På massa olika varianter. Och man tänker hur många strumpor man har slängt som nu kanske kan återvinnas. Det är ju fantastiskt. Definitivt. Och det är ju lite så som modet måste jobba. Vi måste åter cirkulära. Du, vi har några lite kort kvar. Ska bara titta på en, Michelle Obama till exempel, som ju alltid har uppträtt i såna här klänningar. Det är precis som Jackie Kennedy. Hon blev stilbildande. Hon är lång och hon är ingen liten storlek. Och hon plockar hem power i klänningen. Ja, det är ingen som tycker att det där ser fjantigt ut. Utan det här är, hon vågar verkligen bära. Och det är den där markerade höga midjan som gör att den ändå är bekväm även om man sitter på en lång middag. För det här är inte en sån där storlek 32, ändå så ser hon så otroligt så där klädd och dressad ut. Hon har ju också hon har en stil, verkligen. Hon har definitivt en stil. Hon vågar sig på både mönster, långärmat, kortärmat. Men ser henne ofta också i wraparound-modellerna. Och wraparound-modellerna gör ju att det är väldigt tacksamt för olika kroppstyper. Jag tror att vi har Camilla Thulin på bilder också där vi kan visa. Hon har ju
verkligen satt den på kartan. Ja. Nu vet jag inte om det är en wraparound. Nej, det där är nog en av hennes klassiska modeller. Jag träffade faktiskt Camilla Thulin häromdagen och hon sa just det att klänningen, den är inte minst smart för när man går på toaletten så går det väldigt fort. Ja, just det, den där wraparound-klänningen. Ja, men hon... Det, men hon har alltid klänning, jag tror aldrig jag sett den i byxor. Nej, och hon tycker att det är the plug, helt klart. Det här är ju en stilikon också, Robert Wright Penn, som ju finns med i House of Cards. Just här är hon det. På röda mattan. Jag tror vi hade någon annan bild på henne också. Och hon har ju också blivit en sån här väldigt dressade klänningar har hon i serien. Powerklänningar, verkligen. Mm. Det är det vi gillar. Mm. Ja. Du är ju ett proffs på det. Ja, jag älskar ju såna här klänningar också. Jag tycker det är så skönt. Ja, det är underbart. Du, tack för att du kom hit. Tack välkommen tillbaka.